Soppköp för hemlösa i Trelleborg kritiseras av kommunpolitiker. Vad fan är det här då? Jag får mat, prata. Det var en helt annan gemenskap. Ett mål mat, lite kläder om det behövs och trevliga människor. Tre moderata kommunpolitiker i Trelleborg har skrivit en debattartikel i Trelleborgs Allehanda om hemlösa och soppköket i stan. Politikerna vill att hemlösa ska få hjälp inom ramen för den kommunala verksamheten. De beskriver soppköket som ett system där man står i kö till allmän beskådan och att det är mer medeltida än år 2021. Vi har ingenting emot att de serverar mat, men det är inte den långsiktiga rätta lösningen för de som är hemlösa. De har aldrig varit i den här situationen. Bra sagt, David. Låt dem uppleva det. Bra, Bengt. Helt rätt. Så får du se hur det ser ut i verkligheten. Men är det inte bra att det finns mat på lördagar och lite kläder att hämta för de hemlösa i Trelleborg? Jag är rädd för att det istället kan förlänga problemet. Ja, det här. Vi ser hellre att komma ur hemlösheten än att vi står och serverar mat på torget. De tycker att vi hjälper med och hjälper genom att vi en gång i veckan delar ut mat. Att då kanske de inte tar tag i sitt liv och söker hjälp. Det här stället behövs för människor som är längst ner i samhället, som inte ens har ett eget boende. Där är fan kärnan i den här nyliberala politiken och varför den gifter sig på ett sätt så väl med låtsas socialistiska ST, eller på att säga. Känner vi någon som har busskort? Det vore nice att ha så här, ja, men en gång om året så får vi så här köra, vi kan göra det på PTVs olika så här roundtrip. Så tar vi lite bilder när vi åker till de här kommunpolitikernas hus, pekar finger åt dem och tar bild på det. Bara åker dit, ger dem fuck you och sen åker därifrån. Vi skulle kunna göra en drive också, en matdrive med Stadsmissionen eller något. Ja, men precis. På vägen. Snackar med brukarföreningen och liknande. Men så här, alltså, ta tillbaka den där filmen igen. Jag kände bara hur osympatisk den jävla Dilbert-kopian. Så kolla på honom. Tänk dig att han har en liten vit hund. Det där är Dilbert. Det där är Dilbert. Han är filmad hemma hos sig själv också. Kolla på den där. Ja, precis. Kolla den där bak, alltså så här, vedklabben, solstolarna där i skuggan och trädgården och alltså det, alltså Mikael Rubin. Bara alltså så här, alla ni som röstar på Moderaterna. Är det det här ni vill ha? Ja, men alltså det ligger Dilbert som hatar med hemlösa som ni vill ha. Det här var ju någonting som skulle skötas privat tidigare. Det finns väl människor själva som vill hjälpa. Man behöver väl inte betala skatt för hjälp. Du förstår den här rundgången. Men det här är ju ännu längre ut i den nyliberala skalan. Det är nämligen, alltså den grundläggande ideologin är här att problemet är att du skapar ett beroende. De här människorna blir beroende av hjälpen och sen söker de aldrig hjälp. För människans innersta natur, den är ju att ligga och vara lat. Fast inte jag. Jag har fått allt för att jag har jobbat så hårt. Kolla, han har Kristersson axlar. Det är Kristersson-axlarna som går igen hos... Ja, ser du det? Vi har hittat det genetiska. Syltryggs-Dilbert kan vi kalla honom. Nu börjar... Mikael Rubin, a.k.a. Syltryggs-Dilbert. Nu börjar PTVs nassbollresa när vi börjar just nu försöka förstå vilka genetiska heter som skapar moderater. Ja, alltså... Oh god. Beta-axlar. Beta-axlarna är stora. Alltså, vi kommer skapa next level wrist cells här genom shoulder cells. Det är vad Moderaterna kommer kalla dem. Shoulder cells. Jävla shoulder cells alltså. Ja, får inte ligga för de har inga axlar. Invandrare är dåliga på grund av att de inte integrerar. Ja, vänta nu. Man ska ju så på riktigt att hemlösa får soppa en gång i veckan. Ja, exakt. Det är så jävla sjukt. Och kom ihåg då att Moderaterna, andra Moderater, och det här var ju sen gammalt, de propsar ju för att det är privata initiativ som ska göra det här. Stat, du vet, det här ska inte kommunen hålla på med. Nu helt plötsligt, det är inte bra när privata initiativ, ingen ska hjälpa de här stackarna. Det är bara så det här. Dilberts trädgård där, tror du inte vi kan sätta upp två containrar där? Mm-hmm. Han har ju ett hus, vad ska man med en trädgård till då?